Då ska det bli en het duell mellan Johan Glans och Henrik Schyffert. Vi ska debattera Facebook. Johan Glans älskar Facebook medan Henrik Schyffert får såna röda utslag över ansiktet bara han hör ordet. Varsågod och börja. Ja, röda ansiktet. Jag får vadå röda ansiktet? Titta där. Kolla. Va? Ja, men vem fan är det som får prickar i ansiktet? Kolla. Röd och gul hela nyligen. Du ser ut som en Skåneflagga i ansiktet från början. Den kritiken väger rätt lätt när det kommer från en avdankad Ernst Kirchsteiger-kopia som du där borta. Det måste jag säga. Jag skulle gärna vilja prata lite grann om... Jag skulle gärna vilja prata lite grann om Facebook. Ja, det är en fantastisk grej. Det finns ingen annanstans. Du kan samla grupper av människor som har samma intressen. Som tycker samma saker. Jag tycker, har startat en grupp som heter Vi som tycker att Henrik Schyffert borde komma med någon vettig åsikt någon enda jävla gång. Jag förstår att du har problem med det. Kolla på honom. Vad är det för face vi pratar om? Du ser ut som en babystjärt i ansikt. Man ser inte vad som är fram eller bak på det. Man säger så här: Johan Glans, kan du vissla? Han bara, oj förlåt. När han föddes, doktorn bara snurrar på honom. Det blev tvillingar. Vad konstigt. Ja. Ta nu inte i så du bryter höftleden, din gråhåriga gubbajävel. Det ska jag tala om för dig. Så här är det. Facebook är en fantastisk uppfinning. Om du hade varit med så hade jag kunnat se vad du gör just nu. Du hade kunnat läsa till exempel Henrik Schyffert is önskar att det fortfarande var 90-talet när någon brydde sig. Jag kan säga det. Jag har jävligt svårt att sitta här och ta kritik av Snapphane Smurf. Men jag ska försöka. Jag ska försöka. Du, jag ska starta en grupp. Jag ska starta en ny grupp på Facebook. Vi som tycker att Henrik Schyffert har damp och en väldigt liten penis. Jag kan säga så här. Att den penisen, den dög när den knullade din fru Sara på deluxefesten i somras. Då dög den penisen, ska jag säga. Är det så du vill ha det? Kom igen då. Kom igen, lille man. Kom igen. På riktigt? Ja, jag startar en ny grupp. Kom igen. Våldsinslag. Saved by the bell. Verkligen. Ja, just det. Det var allt faktiskt. Det är dags för er och rösta här nu. Vem har vunnit debatten? Ta upp er meterknappar och bestämmer vem som ska styra Sverige nästa kommande vecka. Är det rött eller blått? Varsågod och tryck nu. Kolla in här, det händer Schyffert, Björn Gustafsson 61%. Magnus Petner, Johan Glans 39%.